Hej, välkommen till Super Mario Galaxy! Ifrån att så blev jag klar med alla Comet och Hidden Stars då i The Bedroom. Och så hämtade jag även en grön stjärna i The Fountain tror jag. Battle Rock Galaxy, det var ju Luigi som gav med den. Men vi tog även en grön stjärna här i The Bedroom också tror jag. Men idag hörni, är det dags att gå till nästa dome. Som heter The Engine Room. The Engine Room is up above us. Perfekt. Då tar vi teleportören och så tar vi oss helt enkelt in till nästa dome. Tjena. This is The Engine Room. Tack så mycket. Ja, så vi går in i... vad ska man kalla det? Motorrummet. We have discovered an enemy base in the region. We can only hope they are not misusing the power of that poor grand star. Ja, jo. Vi har en gizmo, jag tror de heter så. Oh, hello. It might get a little rough from here on out, but just do your best and you'll be okay. Precis. Så det nu spelet börjar bli lite svårare kanske, men vi ska nog kunna klara det här tycker jag. Men yes, idag ska vi börja med denna galaxen och det är ju... Gold Leaf Galaxy. Så ni kanske känner igen layouten eller vad man ska säga. Det här är väldigt lik. Alltså, ja, den här banan är väldigt lik en annan bana som vi har kört. Men ja, Star Bunnies on the Hunt heter första stjärnan. Och ja, ni kommer nog snart se vilken galax den är lik. Och ja, det är ju Honey Hive Galaxy, en av de första galaxerna egentligen i spelet. Men nu är vi tillbaka och det är höst kan man väl säga. Lite mer orangea färger och sådär. Men yes, vad har vi här? Vi har lite coins längst bak. Jag tror att den är inverted va? Här har vi ett L också. Jag tror det är ett M på vanliga. Ja, där har vi också ett M. Men det är väl ett M i Starbits i den vanliga banan. Tjena. I'm looking for blue star chips with my brothers. But we haven't found any. De är väl välgömda då. Men det ska väl inte bli några problem för Mario va? Det tror jag inte. Okej, det där var nära. Ja, vi har lite sådana här insekter som vi kan räcka ganska lätt faktiskt. Come out, blue star chips. Oh yeah. Vi ska försöka hitta lite blue star chips. Vi skulle kunna börja med att gå upp hit egentligen. Men yes, det har varit julafton. Det har varit härligt. Hoppas ni gillade julspecialen. Den blev inte jättelång den videon, jag trodde att det skulle vara lite längre det där spelet, men ja, nästa år kanske jag hittar något bättre. Men yes, vi fick en starship, en blue starship till och med. Men jag vet inte riktigt vart vi ska gå nu, ja, det vill bara fortsätta utforska egentligen. Skulle kunna trycka ner de här. Vad säger du? I bet you anything you'll find blue starships around here, boing! Jo, men det tror jag nog. Jag ser ju en här uppe. Och där har vi den. Härligt. Ja, okej. Okay. Vi skulle kunna... Kan man göra någonting med de här? Jag antar inte det. Eller om man inte kan... Nej, det går inte. Kan vi snacka med dig? I can smell the blue starship. Boing! Ja, jo. Den är nog här. Ja, där var den. Härligt. Här kan vi få en coin. Yeah. Då är frågan vad de två sista är nu då. Det borde ju inte vara jättesvårt att hitta dem kan man tycka, men de sa ju att spelet skulle bli lite tuffare nu, lite svårare, så vi får väl se. Oj, tjena. That bunny seems to be looking for something. Ja, jo, jag hittade ju den. Den letar efter. Vad säger du då? This swing is pretty much the funnest thing ever. Är funnest ett ord? Jag antar det. Ja, vi kan väl göra så där. Wow! Ja, ah, nice. Nu är vi här uppe. Det var väl inte det jag tänkte riktigt, men det funkar väl. Where's the starship? Boing! Här uppe. Om vi kan komma upp. Det är lite svårt. Jag skulle kunna ta dem där så länge. Kom igen. Och så tillbaks. Oh, jag lyckades inte riktigt. Jag tror man måste stå liksom i mitten verkligen. Så någonting. Japp. Yep. Där fick vi dem. Och då är det väl bara att leta reda på den sista då. Vad den nu skulle kunna vara. Kanske... Oh. Vad kan den vara egentligen?
Det är ju en ganska bra fråga. Jag tänker att den borde väl typ vara... Nej, här uppe hittar vi en. Kanske här någonstans? Möjligtvis i början av banan. Fast vi kollade ju lite här. Åh, vänta här va? Vi kan ju åka upp hit. Just det, här har vi säkert någon starship. Kanske här. Boom. Nej, det var mest starbits. Oh, det där var lite läskigt, men det överlevde den gången. Tjena. Du sover ju. Phew, the bunnies from that planet sure likes to play. I could sure use a nap right about now. Ja, jo, de har mycket energi, de där kaninerna. Eller, vänta, bunny, det är väl kanin? Jag tror det. Ja, hair är väl hare. Ja, så där någonting. Skulle kunna ta den. Så blir vi B-Mario. Okidoki. Jag ser dock ingen starship, men den är väl någonstans. Här har vi coins. Vet inte om jag vill ta dem dock, riktigt. Vad säger du då? I want to stump a stump. Ja, jo, det gjorde jag precis. Ja, nu är vi här uppe och kanske vi kan ta oss upp till det här stället. Tjena. Is it over here, boing? Kanske det. Möjligtvis här uppe. Jajamän, där har vi den. Gött. Då kan vi ta oss till den här launchstaren då. Men först vill jag gärna ta och wrecka den här Wompern, eller vad heter han? Vad heter han? Nej, inte Womp. Jag har glömt vad de heter faktiskt. Lite pinsamt. Vad heter det? Heter inte något mission i Mario 64 någonting med dem? Eller finns inget mission med dem? Typ The Whopper. Eller? Nej. Är inte det en Burger King-grej? Jag vet inte. Jag tror det är Womper eller någonting. Är det inte Whopper? Nej. Jag måste nästan kolla upp det här, för det här vill man ju veta. Okej, så Wiggler heter de. Jag hade glömt bort det helt. Ja, think you can catch me, boing? Jajamän, det tror jag. Det tror jag faktiskt. Skulle kunna snipa den kanske? Det var inte så lätt. Det var absolut inte lätt alls. Men jag tror vi har den här snart nu, va? Kan vi få in en snipe? Ja, det är inte lätt alls alltså. Ja, men kom igen nu då. Nu måste vi väl kunna ta den snart, eller? En liten long jump. En till long jump. Och de gjorde inte riktigt det jag ville. Kom igen då. Jag vill gärna snipa den ju. Men det är väldigt svårt. Vi gör väl så här då. Så kanske vi träffar den snart. Nej, nu slösar vi bara starbits. Okej, det här är ju jättedåligt. Vänta, kan man inte göra något sånt här typ? Så. Ja, nu så. Där har vi den, okej. Gött. Boing, you got me. All right then, take this star. Eller Power Star kanske till och med. Ja, härligt. Don't expect to catch me so easily next time. Nej då. De kan man skaka sönder med. Så får man lite starbits. Härligt. Ja, det är väl bara att ta stjärnan då, tänker jag. Oj, den åkte iväg. Ja, skitsamma. Sådär. Det var första stjärnan avklarad på Gold Leaf Galaxy. Ja. Jag vet inte riktigt, alltså... Jag vet inte vad jag tycker om den här galaxen, den är lite så här. Det är ju ungefär samma sak igen. Så, kanske inte min favoritgalax, men den är väl ändå ganska cool. Ja, vi går vidare till nästa stjärna. Vad kan den heta i frågan? Det har jag ingen aning om, men det är säkert något roligt. Det känns som det ska vara någon boss på den här galaxen. Jag vet inte, vi får se. Karakouak to the skies. Just det. Ja, men den är ju rätt cool om jag minns rätt. Ja, jo då. Det här är en ganska cool stjärna. Alltså, grejen är att stjärnorna i sig är inte så lika i Honey Hive, men det är väl just liksom miljön och sådär som man känner igen mycket. Vad står det här? Eller vad säger du då? My pet Karakouak chucks me into the air whenever I want. Whee! Trevligt. Oh-oh. Oh. Det där gick ju väldigt fel. Vi ska nog inte... Ja, vi kan väl försöka, men vi ska nog vara lite försiktigare när vi gör det där. För annars så kan det skita sig faktiskt. Det såg man där. Kom igen då. Så ja. Och så... Bam! Nej, vi ska inte försöka det där mer. Det är lite för svårt. Ja, vi gör så. Döda honom. Bam! I
easy peasy. Skulle kunna göra något sånt. Och här har vi en Quarkwark. That crazy creature will throw you into the air. Just det. Vi har ju redan stött på dem här en gång. På vilken galax var det? Var det Beach Bowl? Jag tror det. När man får isblomman. Men det här är första gången man stöter på dem liksom. Om man inte gör Hidden Stars eller så. If you like getting flung through the air, go wake up those blue things. Just det. Det får vi väl göra då. Så vi tar våran sån här. Jag vet inte om vi behöver den riktigt, men jo, det borde vi nog. Och så väcker vi den här snubben. Oh! Get wrecked. De här är ju från Mario Sunshine egentligen, tror jag, va? Jag för mig det. Jo, men det måste de ju vara. För jag vet att de finns... Jo, jag vet en bana där de finns. Och där, har de där är de inte jätteroliga. Men ska vi göra så här då, eller? Jo, det skulle vi nog. För då kan vi åka upp hit. Och ska vi grandpounda den, så. Och då har vi en massa starbits. Let's go! Okej, vi får inte nudda vattnet här. Det får man vara noga med. Skulle kunna göra så och... Ja, då vill vi bara åka igenom Launch Storm. Okidoki. Lite starbits där, ja. Då har vi en till Wiggler och nu tappar vi den där, för vi landar i... Oj. Hallå. Så, tack så mycket. Vi landar i vattnet. Ja, nu gäller det att inte dö här, för... Vi har bara en hit kvar nu. Kan vi döda dig? Så, tack så mycket. Jag skulle jättegärna vilja ha en coin. Kan vi få det här uppe någonstans kanske? Jag vill inte ha Starbits. Jag vill ha en coin. Men snälla någon. Ge mig coins. Inte där. Nej. Det var dåligt med det. Ja, vi tar väl med den här Catacwalken. Oh, det där var nära. Jag tror jag var jättenära på att dö på honom. Oj, där fick vi en coin. Härligt. Och här var det stopp. Okej. Så, ja. Ni förstår säkert vad man ska göra här. Man ska ju bara... leda ut honom till ett visst ställe. Inte här. Men, ja, inte där heller, nej. Mm. Ja, vi vill upp dit, eller? Nej, vart vill vi? Ja, men skojar du med mig, eller? Ja, men sluta nu. Åh, vilken snipe. Vilken snipe, alltså. Okej, lite med Starbits. Kan det vara här uppe? Någonstans här? Här möjligtvis. Ja, precis. Här vill vi vara. Så. Då är vi... Oj, oj, oj. Ja, just det där när man kan typ göra så här runt. Nästan. Den är väldigt speciell. Den är... ja, kan man kalla den planet? Jag vet inte. Oj, oj, nu. Oj, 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 oj. Vi vill inte åka ut från gravitationen här nu. För då, det vore lite jobbigt. Kan vi landa, tack? Tack så mycket. Och så ska vi stå här, tror jag. Och där har vi en launch star. Vad gött. Okej, nu är vi nog på sista planeten, tror jag. Vi ska upp till stjärnan såklart. Det borde väl inte vara några större problem, va? Får vi hoppas på. Okej, lite Starbits. Jag ser att det är lite sådana här mullvader, men vi dödar väl dem då. Easy peasy. Oj, nu ska vi se. Jag vill gärna ha lite coins där, ja. Wow! Oh, double kill! Det där var epic. Epic games nästan. Nej, de är inte bra. Vad har vi här då? Lite mer Starbits. Vi är farligt nära på att dö nu. Eller ja, nej, det är vi inte alls, för vi har full HP. Men vi var väldigt nära på att ta skada. Och det är inte så roligt. Men vad ska vi göra nu? Ja, ah, här är vi en Catacwalk. Jo, vi ska nog få hjälp av honom, va? Eller hur? Ja, ah, just det, vi måste ta honom till... kan jag göra så först? Vi ska ta honom till den här grejen, tror jag. Precis, vi vill ha denna. Kan man inte få den ändå, typ? Känns som man borde kunna cheesa det här lite. Kanske inte. Jo, om man gör en triple jump, va? Så här. Jajamän, så kan man också göra. Det finns lite tricks och sådär här spelet som ni kanske har märkt. Om jag så gjorde jag det igen. Brr. Men, ja, så det är ganska kul att speedrunna det här typ. Jag har ju, ja, jag vill inte riktigt speedrunnat det, men... Jag har ju gjort ett race, jag, Tare och Gabface, eller nej, det heter han inte längre. Men, ja, jag, Tare och Gab då, vi gjorde ett race. Så det är ju typ speedrunning, kan man väl säga. Jag menar, jag försökte ju vara snabb. så det finns rätt mycket så här tricks och sånt man kan göra. Typ som att göra den där triple jumpen här istället för att hämta catwalken och skit. Så det är ganska kul faktiskt. Ja, vi tar väl och... Oh, det där var nära. Riktigt nära. De är inte rädda för Mario när man är ett bi så här, jag vet inte. Det är väl lite
lite intressant. Att de typ, när Mario är människa, oh nej, då är han läskig. Men när han är en insekt själv, ja, då gör inget. Ja, ja, så där easy peasy. Vi fick ännu en stjärna. Och då är det dags att ta den sista stjärnan då. Eller ja, den tredje. Okidoki, hur många har vi nu? 64 eller? Nej, 65 va? Jajamän. Då är vi snart uppe på 66. Det kommer vi vara i slutet av avsnittet. Execute order 66. Ja, fin referens. Ja, ja, vi går väl till sista stjärnan. Vad kan den heta egentligen? Det är den stora frågan. Den heter When it rains it pours. Okidoki. Då tar vi och fixar här nu då. Just det, det är sån här mål nu och skit. Och där har vi en boss, ja just det. Jag sa ju det. Skulle vara en boss. Mm-hmm, så vi börjar på exakt samma ställe som innan. Men ja, det är lite annorlunda nu kanske. Fortfarande bara två coins här. Tre coins till och med, ja. Ett L, ja, varför inte. Men vi tar och snackar med den här snubben. Tjena. That's the observation deck. The pride of our galaxy. Ah, ni byggde den nu då, eller? För det var inte där innan. Jag vet inte riktigt hur det där gick till. Men, ja, vi ska väl helt enkelt utforska lite här. Vi skulle kunna försöka ta den här saken. Ah, en one-up. Och just det, vi kan inte stå på dem här. Eller? Nej, precis, för då faller vi bara igenom. Kan man dö över där? Tror det. Vad säger du då? And we'll make it so the rain doesn't get in. Okej. Låter bra. Men jag tror inte vi ska vara här. Vi behöver hitta en B-suit. Om vi kan göra det någonstans här kanske. Ser inte riktigt vad vi ska göra det. Men det kan vi nog lösa. Aj. Man kan inte göra sådär. Man måste vänta tills den har skjutit. Eller slagit först antar jag. Så typ något sånt. Bam. Det var ju en sån. Nice. Det visste jag inte. Men det blir bra. Wow. Och så bam. I där har vi ju våran sån där. Det var den vi vill ha. Så är det. Gött. Då kan vi faktiskt vi vill väl helst hamna där uppe. Och det verkar vara någonting här med. Lite starbits och sånt. Det tackar man inte nej till. Nej. Absolut inte. Går väl att ta dem här också. Bam. Easy peasy. Akta oss för vattnet här. Ja. Så. Okej. Okay. Då kör vi. Ska vi försöka landa på någon blomma här kanske? Där någonstans möjligtvis. Ja, funkar det ju. Oh, badabug, eller vet han. Någonting sånt. Boom, get wrecked. Och då kan vi ju fortsätta framåt. Är det hit då, eller? Ah, nej, vi ska använda den här grejen. Den här swingen så. Och så ska vi väl... Vänta, kan man inte typ göra något sånt där istället? Typ så. Det här är ju någon. Han bara sover. Ja. Så där är vi uppe på molnen. Oh, här måste man vara lite pro-gamer. Så man inte trillar ner. Så kanske. Då har vi ett bi här. Vad säger du? Oh no, whatever will we do? I mean mole took over our observation deck. Åh nej. Den där som vi såg i början där, ja. Det var inte så bra. Men vi ska nog kunna erövra tillbaks observationsdäcket, antar jag. Det ska nog inte bli några problem. Ja, vi går väl över hit. Oh. Aj. Det där var ju inte så bra. Jag tror dock vi kan få en ny snart här, så vi behöver nog inte oroa oss för mycket. Då ska vi se. Så. Tar vi dem. Kan säkert finnas något här, eller? Nej, faktiskt inte. Ja, det är väl mest för att man ska kunna... Oh, det där var nära. Ta sig över hit på ett snabbare sätt kanske. Om man har kvar power-upen. Ja, här får vi en ny power-up. Då tar vi den och så... Ja, går vi väl helt enkelt upp här nu då. Hur gör man det frågan? Ja, det är väl bara att göra något sånt här. Men det regnar ju här nu. Oh, yikes. Ja, det var inte så farligt. Så där. Tar vi väl... Oh. Chilla lite alltså. Det där var ju lite läskigt. Ja, jag är upp hit då. Jag tror vi hinner, va? Eller? Jo, men det gör vi. Inga problem. Låt för den bara gå förbi här egentligen. Så borde vi kunna ta oss runt nu. Så, ja. Och så tar vi den. Aha, en pil uppåt. Det kunde man nästan tänka sig. Oh.
Det där var inte så bra. Nu tror jag inte vi... Eller kanske... Oh, vi kanske kan klara det där. Ja, fast nu är det ingen idé. Det var nära att vi kunde klara det där faktiskt. Men frågan är om man inte kan typ göra något sånt här istället. Det känns som jag har gjort det någon gång. Ja, det går ju lite snabbare kanske. Och då är frågan om det inte är snabbare att bara göra så här sen. Gå vit direkt nu. Ja, ni ser ju. Pro gamer strat skulle jag vilja kalla det där. Och så går vi upp hit. Och nu är vi back on track. Då gör vi så. Aha, en sån här grej, en vine typ. Och nu är det dags. Den onde mullvaden här nu ska få stryk i tanken. Jag tror... Wow! Okej, så jag tror att när man har den här power-upen, då är det ganska lätt. Då är bara gå upp hit. Och så... Boom! Har man inte den här power-upen, och typ som där, då måste man göra så här. Bam! För då åker de upp, ja just det. Och då kan man ju ta sig upp utan några bekymmer. Okej, upp nu Mario. Så, och då behöver vi inte oroa oss om regnet heller, utan det är bara att gå fram och boom! Härligt. Och nu är han arg. Han är riktigt arg nu. Och jag tror att den kommer resettas ganska snart, så det är väl lika bra att stå här nu och vänta lite. Kan till och med skydda oss här bakom. Så. Och så kör vi ground pound. Och då går de upp igen ja. Nu gäller det Mario. Oj, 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 nu skjuter han snabbt. Men vi ska nog kunna klara det här va? Kom igen nu. Opp, opp, opp. Akta oss här nu. Så. Nu är det lite läskigt. Kom igen. Boom. Där fick han. Och där är han nog besegrad. Ja. Skönt. Tar vi stjärnan. Och där är vi klara med avsnittet. Ja, ja men, alltså, det är ändå en helt okej galax. Som sagt, lite lik Honey Hive, eller ja, väldigt lik Honey Hive. Men jag tycker ändå stjärnorna är ganska bra så. Nu har vi 66 stjärnor, wow. Ja, vi tar väl och savea då. Och så tar vi och kollar in vilken galax vi ska köra i nästa avsnitt. Det blir alltså denna galaxen här, vad heter den? Seaslide Galaxy, ja den är rätt bra. Så ja, om ni gillar videon så ber ni en like. Så ses vi i nästa avsnitt och vi ska gå till Seaslide Galaxy alltså. Så ja, hej då!